Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så skal jeg snakke om favorittene mine for august. Den første har jeg snakket om før, og det er Inglot paletten min. Det her er det Freedom-systemet, så vi har satt paletten sammen av øynskygger som du kjøper løst. Men jeg er så glad i de fargene her. De fargene jeg har brukt mest den måneden her er den lyse her, og gullfargen Maybelline New York 24 Hour Color Tattoo i Metallic Pomegranate. Den her også har jeg snakket om før, og de color tattooene generelt har jeg snakket om før. Men det her er en så fantastisk fin farge, og jeg bruker den som base, og så legger jeg en øyenskygge over, og jeg bare blir så fornøyd hver eneste gang. Jeg har en mascara, og det her er en nyhet for meg i hvert fall. Det her er Maybelline New York The Falsies Push Up Drama, og jeg kjøpte den for en stund siden, for jeg husker at jeg snakket om den i en vlogg, tror jeg det var. Men jeg har ikke begynt å bruke den før nå, fordi at nå har mascaraen jeg brukte før tørka ut. Og fy søren, så utrolig bra. Jeg har blitt helt hekta. Nå har jeg til og med tatt en pause fra å bruke Benefit The Real mascaraen min, fordi at jeg er så fornøyd med den her. Jeg har to leppeprodukter. Den første er den jeg og Guro filmet en first impression på, som er ute, så jeg kan linke den under her. Det er L'Oreal Paris Sexy Balm, og jeg har i fargen Such a Babe. De her er utrolig fine. De kan minne litt om Sexy Motherfucker fra Soap & Glory, som jeg og Guro har snakket om utallige ganger, som vi bare er helt forelsket i. Den her er faktisk litt lik. Om han er like bra, det er... ja, kanskje ikke. Men det er en veldig, veldig fin... et veldig fint alternativ. Det er noe jeg fikk av Linda når jeg og Guro og Linda var på Strømmen Storsenter. Og det er fra L'Occitane. Og det er en, skal vi se hva den heter, Tinted Lip Balm i fargen Rose Plum. Jeg er så utrolig glad i den her. Den ligger i veska mi hele tiden. Det er den beste tinted lip balmen jeg noen gang har brukt, fordi den gir så fin farge, den gir så bra fuktighet, og det her er noe jeg bruker på jobb. De to neglelakkene jeg har brukt denne måneden her kommer fra L'Oreal, og er av denne slaget som jeg ikke klarer å si navnet på, men som jeg har helt dilla på, som dere har sett utallige ganger. Jeg viste begge to frem i vloggen når jeg hadde tatt dem på meg. Den første jeg brukte var nummer 672, som jeg ikke sier navnet på fordi det er fransk og det bare går ikke. Men det er en slags sånn mørk gråfarge som nesten så litt svart ut når jeg hadde den på neglene. Og så hadde jeg også på meg en litt sånn, jeg vil ikke kalle den klassisk rød, for jeg har en som er rødere, men det her er en sånn dyp rosa rød farge, og det er 552, og det her er vel, av de to her så er det den som er favoritten min, men dere vet hvor mye jeg elsker de her. Jeg vil også nevne topcoaten og basecoaten som jeg bruker sammen med neglelakken. De neglelakkene er utrolig bra bare alene, men jeg liker å ha på en basecoat for å beskytte neglene mine litt, og en topcoat for å få det til å bare vare litt lenger. Og de to tingene som jeg synes er veldig fint å bruke er de to her. Det er fra Chesuit. Jeg vet ikke om jeg sier det riktig, men det er sånn vi går for. Det er da en hvit basecoat og da den blanke topcoaten. I forbindelse med neglelakken så har jeg også en neglelakkfjerner som er favoritten min. Sånn der neglelakkfjerner som du putter fingeren oppi, og så er det en sånn svampting oppi her som tar bort neglelakken. Det fjerner neglelakken så utrolig lett. Den liksom på en måte ikke setter seg ikke på huden rundt neglen, så du får den av uten at du blir på en måte rød på fingertuppene. Nå som det her har kommet, så kommer jeg aldri til å bruke vanlig neglelakkfjerner igjen. Jeg har en deodorant. Det her er fra Sanex, og noe vi fikk i en glossy box. Det her er Dermo 7-in-1 Protection. Det er den eneste jeg har brukt nå hele måneden etter at jeg fikk den i juli glossy boxen min. Gjør det han skal, for å si det sånn. Så har jeg to hårting. Det første er en sånn heat protection. Det her er også noe jeg har snakket om før, men så har jeg sluttet å bruke det i faktisk flere måneder, tror jeg. Men det her er Schwarzkopf Got to be Mind Blowing Express Dry Styling Spray.
Jag hade glömt hur gott jag likte den här, om den heat protection delen är bättre än för exempel Guardian Angel, det vet jag faktiskt inte. När jag föner håret så brukar jag så mycket kortare tid när jag sprayar det här i håret mitt först. Det går så mycket fortare och det liker jag, för att är det en ting jag hatar så är det faktiskt att föna håret mitt. Jag syns det är så irriterande. Så då att ha något som jag kan spraya i håret mitt som gör att det går lite snabbare är på något sätt bara den bästa gaven jag någon gång kan få. Det nästa hårprodukten har varit en lifesaver nu i august. Jag vet inte vad som har förändrat sig, om det är något i luften eller vad det är för något. Det har varit väldigt sån tryckad luft i det sista, men ett eller annat har skett i alla fall, så håret mitt har varit så sjukt torrt. Jag var liksom sån jösses, om det problemet här har jag aldrig haft för, men så tog jag fram min trusted hårmaske. Det här är en ny flaska. Jag har en som snart har uppbrukt i duschen. Jag bara tänkte att jag kan lika gott visa dig den här. Macadamia Natural Oil Deeper Hair Mask. En något jag har pratat om för. Jag brukar det här istället för balsam. Inte varje gång jag duschar, men sån andra gång eller tredje gång eller något sånt nå, så brukar jag det här. Jag brukar också då en sån duschkam till att greja igenom håret mens jag har den här i, för då tar jag ut floken mens jag har hårmaska i. Och så kommer jag ut av duschen och håret mitt är så silkemykt och fint och inte några flokar eller någonting. Så så länge jag upprätthåller och brukar den här, så har jag inte det torrhetsproblemet som jag plötsligt fick av en eller annan märklig grund. Jag har också en klesfavorit, något som jag känner att jag aldrig har med, men jag måste ha med den här. Och det är omöjligt att visa den till er, men vi prövar. Det här är en sån lång strickajacke-kåpeting som jag köpte mig på Lindex. Jag menar att det var i början av augusti, hvis inte det var i slutet av juli. Det var ett land med den här som bara ropte på mig när jag såg den i butiken. När hösten kommer och vintern och sånt, så kommer jag i vart fall att få brukt mig igen. Jag har två mobildexler som är favorit den månaden här. Det första är Finding Dory dexel mitt. Det här har jag köpt på eBay och det står bara Just Keep Swimming och det är då Dory på. Dory är min, en av mina favoritkaraktärer när det gäller från animerade filmer, för att det hjälper mycket att stämmen hennes är Ellen DeGeneres, för att Ellen DeGeneres är liksom bara dronning över allt på jord. Så jag likte väldigt väldigt gott det dexlet här och jag hade på så att säga helt sedan jag fick det, helt till jag fick det nästa dexlet i posten för en uke tid sedan, kanske någon bara någon dagar. Och det är det här, det är då på telefonen min för ögonblicket och det är Keep Calm and Be a Panda. Så över till den långa listan med TV och film. Jag vinner med TV-serier. Supernatural igen. Jag och mamma har suttit och sett på Supernatural när jag har varit samma med hon och Gura har varit samma med det. Så har vi suttit och sett på en hel säsong av Supernatural. Det är en av favoritserierna mina. Det är inte att komma ifrån. Den är spännande, den är morsom. Och lite sån småskummel inemellan, men inte nog till att liksom jag blir sån men nog till att den på något sätt fänger mig då, för att kalla det. Och jag fortsätter att se på den serien och jag fortsätter att bara syns den är så otroligt bra. Så har jag suttit på Netflix och sett på Under the Dome när han bynt, oj nu regnar det bara lite. När serien kom så såg jag på första säsongen och så falt jag lite av lasse, men de har alla tre säsongerna på Netflix och jag har suttit och sett på det mens jag har varit alene hemma här. Under the Dome handlar ju om en liten by som får en slags sån usynlig kul över, eller en dome då, över sig, så ingen kan komma in, ingen kan dra ut. Och så blir de på en måte fångade där och så är det då en hel haug med olika personligheter som man på en måte finner en måte att leva samman på. Den enda serien jag vet och på en måte kan sammanligna det lite grann med är Lost, att det på en måte kan vara en lite sån type serie, för att det är en haug med människor som på en måte inte nödvändigtvis hade haft något med varandra att göra, hade det inte varit för situationen de var i. Det är en otroligt bra serie. Över till filmer. Igen, Pia sitter på Netflix. Hon har all för mycket fritid plötsligt om kvällen i alla fall, sin guru när guru inte är hemma. Den filmen jag inte har sett för är In Your Eyes och jag har sett lite klippan på YouTube. Jag har hört lite om den, men jag hade inte fått sett hela ända och det gjorde jag och guru den månaden här och den var otroligt fin.
den handlar om två personer som plötsligt blir på grund av en olycka när de var små, så i vuxen ålder så får de plötsligt evnen till att se ting genom ögat till varandra. Så att för exempel att han ser allt hon ser och hon ser allt han ser. Så för att se varandra så måste de stå och se i spegeln. Det är vanskligt att förklara. Jag tror jag förklarade det riktigt, så jag hoppas att ni skönte vad jag menade. Det är ett morsomt koncept på en film och jag likte den väldigt väldigt gott. Så har jag sett på 13 Going on 30, som är en film med Jennifer Garner och Mark Ruffalo. Och jag snackade om den här i vloggen efter att jag hade sett den. Och det är en sån film som jag älskar. Alltså det är en sån som tar mig tillbaka till mina yngre dagar, för att kalla det. Även om jag fortsatt är i mina yngre dagar, är det. Det är en otrolig morsom film. Det handlar om Jennifer Garner som är egentligen 13 år. På bursdagen sin så önskar hon att bli 30 och så vaknar hon upp då morgonen efterpå som en 30-åring. Problemet är bara att hon är 13 år i kroppen till en 30-åring, och det blir ju på sina utfordringar självklart. Jag har sett på You Got Mail. Hvis dere har sett på videon våre en stund, så är jag ganska säker på att dere har hört mig snacka om min enorma kärlek för Tom Hanks för. Så länge jag kan huske så har jag sett på Tom Hanks filmer och bara varit totalt uppslukt i han och filmerna han spelar i. Allt Tom Hanks tar i blir ju till guld. Och är det en person jag liker att se ensamma, så är det Meg Ryan. De två har en sån kemi som bara fungerar, och jag är så glad för att de har spelat i flera filmer samman. De har ju också spelat i Sleepless in Seattle, som är en väldigt kuslig film, och de kommer också nå med en film som jag inte husker vad heter, men Meg Ryan har directed, vet du. Och You Got Mail är en så otroligt morsom, söt, romantisk, bara sån onklig sån en onklig klassisk romantisk komedi är det. Av den lite sorgliga varianten så har jag sett på en film som heter A Little Bit of Heaven med Kate Hudson, som handlar om en dame som får besked om att hon har kräft, och det är bara på något sätt hennes resa på slutet av livet då, för att kalla det, och de ting hon upplever och vad de runt henne upplever och vad de må gå igenom. Och det är en väldigt väldigt fin film, men du bör ha ett lommetørkle eller 5 eller 10 vid sidan av dig när du ska se på den här filmen. Vi avslutar fort med musik, för nu har jag babblat iväg väldigt länge, och den första är en sång av The Chainsmokers som heter Closer. Den sjunger de samma en artist som jag har nämnt tidigare som heter Halsey. Halsey. Den sangen är otroligt fin. Den nästa är Wait on Me av Rixton. På bilden på telefonen min så ser det som där sån där ungt boyband av något slag, så jag vet inte helt var jag har funnit sangen. Så kan det inte vara favoriten mina utan att jag tar med en countrysång eller två, och den första countrysången på listan den månaden här är I Did With You av Lady Antebellum. Det är från filmen The Best of Me som jag inte har sett. Så jag vet inte hur jag kom över den, men jag älskar ju Lady Antebellum, så det är säkert bara att jag har hört på den på Spotify eller något sånt nå. Så har jag Invisible av Hunter Hayes, som är en av favoritsångerna till Guro, som Guro snackade med Helen när vi var samma med henne, och så blev jag sån, åh, den är länge sedan jag hört, och så började jag höra på den, och så plötsligt så hade jag hört på den otaliga gånger. Jag fann sangen i en trailer, för jag såg en trailer på YouTube som heter Priceless. För det första, den filmen så ufattligt bra ut, men i trailern så spelar de ju som regel en sång, och så brukte jag den Shazam Red appen min till att finna ut vilken sång det var, och det var då Priceless heter sangen av King and Country, och jag bara, åh, den här var otroligt bra liksom, varför har jag inte hört om dem? Och så blev det så att jag läste lite grann om bandet, och det visar sig att han som spelar huvudrollen i filmen är en av dessa två gutta i den duon här. Han är i bandet här samman med den ene brodern sin, och den andra brodern har då regisserat den filmen som jag snackar om. Sangen här är bara, åh, ja. Visar sig det att jag har ju självklart en favorit till som jag må snacka om, och det är Dagen med Grim och Thea i Oslo. När dere ser den videon här så är vi faktiskt hemma hos Grim och Thea i Bergen,
Men de var i Oslo for et par uker siden, for Grim sto på scenen på Latter og hadde show, og han var så snill å invitere da meg og Guru til å komme inn og se på showet, og vi fikk lov til å være sammen med dem litt. Det var første gang vi møtte dem, og nervene var i høyspenn, for å si det sånn. Ikke fordi at jeg var nervøs nødvendigvis for å møte, men jeg var nervøs for at jeg var redd for at jeg skulle leve opp til forventningene. Men det var så utrolig koselig, og de er akkurat sånn som jeg og Guru hadde forestilt oss at de er, og de ukene mellom vi traff dem da og til vi skulle dra på roadtrippen vår har gått utrolig sakte, samtidig som det har gått veldig fort. Men når dere ser den videoen her, så er vi reunited once again og har det veldig, veldig koselig i Bergen. Det var favorittene mine den måneden her. Legg igjen en kommentar med noen av dine favoritter. Guru sin kommer i morgen, og så får dere bare ha en fortsatt kjempefin dag. Så snakkes vi. Ha det!